Ja, här kommer en fråga om normalformer. Om man har en kolumn med namn och så fyller man i John eller vad man nu heter för någonting. Och ibland så skriver man in efternamn. Och om jag fattar rätt här så, om jag tar en whiteboard här. Här har vi... nummer, vi sunnar ut den här, så har vi plats för ett lite större namn. Nummer, namn, nummer ett, Olle, nummer två, Anna, och sen har vi nummer tre, Sten Svensson. Stämmer det? Det är det som är frågan, att ibland står det Sten Svensson. Ja, jag menar typ... att det finns ett namn, sen komma en andra namn som vi inte vet om det är förnamn eller efternamn. Och sen finns det tredje namn som är kortfattat med bara en bokstav, sen en punkt. Om man tänker sig nummer fyra. Bengt S till exempel. Är det riktigt? Ja, man kan ju allmänt säga så här att vad första normalformen säger är att det ska vara odelbara värden och bara ett värde. Så att om man har namnet Olle här, då ska man tänka sig att det är en enda sak. Det går liksom inte att dela upp det i små delar. På riktigt sen när man ställer SQL-frågor, då går det att göra det. Då kan man ju till exempel titta på vilka namn innehåller bokstaven i och sånt. Men när man jobbar med det här, då ska man då tänka sig namnen som bara en odelbar sak. Och om Sten Svensson är en odelbar sak, Bengt S är en odelbar sak, ja, då är det ju första normalformen, för att man delar aldrig upp namnen. Om man däremot gör det, till exempel man ska söka efter alla som har efternamnet Svensson. Och jag ska hitta Sten Svensson här. Eller jag vill söka efter alla som har ett efternamn som innehåller E. Ja, då blir det plötsligt väldigt svårt att göra det. För att jag har grötat ihop efternamnet med ett förnamn här. Om jag försöker efter efternamn som innehåller E, då skulle jag ju, ja, hur skulle jag kunna göra det här? Det är nästan omöjligt att göra det med SQL-frågor. Jag skulle inte vilja hitta Olle, jag skulle inte vilja hitta Bengt, men jag vill hitta Sten Svensson här. Så att det här med normalformen beror ju mycket på vad tabellen egentligen betyder och hur man tolkar datat. Är det så att man tittar på delar av namnet och vill titta bara på efternamnet och så, ja, då är det inte första normalformen. Däremot om man betraktar de här namnen som någon sorts textsträngar som användaren har skrivit in och det får stå vad det vill och jag bryr mig inte om vad det innehåller, ja, då är det första normalformen. Det är ju lite som till exempel, låt oss säga så här, att vi lägger på en kolumn till. Och vi tar två kolumner här. Bor och folkmängd. Olle bor i Gnesta med 10 000 personer. Anna bor i Örebro med 100 000 personer. Och Sten bor i Gnesta också då, med 10 000 personer. Ja. Då har vi ju, i så fall brukar man kunna tolka det som att vi har ett funktionellt beroende från staden man bor i till folkmängden. För att om Gnesta har 10 000 invånare här, så har Gnesta 10 000 invånare där. Men det där beror också på hur man tolkar det. Är det så att det här är inte folkmängden i Gnesta just nu, utan det är folkmängden den dagen som den personen flyttade till Gnesta. Då kan det ju mycket väl vara så att när Bengt S flyttade till Gnesta, och då hade det flyttat in en par personer till, så det fanns 10 003 invånare i Gnesta. Och
Är det så man tolkar det? Ja, då finns det inte ett funktionellt beroende mellan bor och folk. Så att normalformer, ungefär som nycklar, har mycket att göra med hur man tolkar tabellen, vad den betyder för någonting. Är det ett svar på frågan? Okej, det går bra att fråga mer då om jag behöver förklara mer. Ja, nästa fråga här. Kan jag visa fullständiga funktionella beroenden med en tabell? Ja, men det kan jag göra. Och om vi tar bort den här och vi börjar med att titta lite på, ja, vi går inte just nu in på skillnaden mellan funktionellt beroende och fullständigt funktionellt beroende, utan vi jobbar bara med fullständiga funktionella beroenden. Låt oss ta en tabell med anställda. Varje anställd har ett nummer som är unikt. Varje anställd har ett namn. Så vi har till exempel nummer 1, Olle, nummer 2, Anna och så vidare. Och vi kan ha en lön för varje person. Olle får 100 kronor i lön. Anna får 1000 kronor i lön och så vidare. Och så kanske vi vill hålla reda på vem som är chef för varje anställd. Så att Olle är högsta chefen. Har ingen högre chef, jag säger nullar. Medan Anna har Olle som chef. Och det betyder ju förstås att chef här är ett referensattribut tillbaka till nummer i samma tabell. Men jag suddar ut det för att vi ska ju rita andra typer av pilar här som är fullständigt funktionella beroenden, inte referensattribut. Och låt oss säga att man har ett telefonnummer. 10, 10, 14, 40, vad det kan vara för någonting. Och sen kanske man vill kunna ringa till varje persons chef. Så jag lägger till en chefs... Det där var väldigt kladdigt. Chefstelefon tänkte jag skriva. Och Olle hade ju ingen chef, men Annas chef var ju Olle. Så Annas chefstelefon blir ju 10, 10 då. Och vi kan lägga på ytterligare någon sak, vilken avdelning man jobbar på till exempel. Olle och Anna kanske båda jobbar på dataavdelningen och så anger vi vilket hus den avdelningen finns i. Vi säger att vi har ett B-hus och ett A-hus och så vidare. Dataavdelningen ligger ju i hus B. Och så drar vi till med en rad till här, nummer 3, Sten. Har också Olle som chef. Så att jag sätter en etta där och 10, 10 i chefstelefon. Det var en fråga här om namnet blir unikt i tabellen som jag ritar. Alltså namnet här. Ja, det skulle ju kunna vara så. Men förmodligen om det är anställda på ett företag så kan vi ha flera stycken Olle. Så att i det här fallet så är namn inte unikt, tänker jag mig. Sten i alla fall har en lön, han har kanske 200 kronor i lön och nu skrev jag fel här. Det var ju så att det var Olles chefstelefon som var 10-10, inte Olles egen telefon. Olles egen telefon kan vara någonting annat, den kan vara 25-77 till exempel. Och Olle kanske Sten kanske visserligen har Olle som chef, men jobbar på städavdelningen och den ligger i hus C och så vidare. Och om man nu tittar på funktionella beroenden, då är det ju kolumner som hör ihop. Att om varje avdelning hela tiden ligger bara i ett hus, att dataavdelningen ligger alltid i B-huset, dataavdelningen alltid i B-huset, städhuset. Avdelningen alltid i C-huset, ja, då har vi ett funktionellt beroende från avdelning till hus på det här viset. Och jag skriver fullständigt funktionellt beroende för det också. Vi har ett beroende till här. Vi har alla som har Olle, nummer 1, som chef här. Har ju 10-10 som chefstelefon för att det är Olles telefon. Och då har vi ett funktionellt beroende från chef till chefstelefon. För att samma person som är chef har alltid samma telefon.
ja, det skulle ju kunna vara så att man har olika telefoner, man har tre olika mobiler till exempel, så beroende på arbetsuppgift så ringer man olika mobiler. Det skulle ju kunna gå att tänka sig något sånt också, men nu gör vi inte det, utan varje person har en och endast en telefon. Och sen har vi en grej till här som vi ska ordna med, och det är ju att från nummer som är nyckeln så finns det ett funktionellt beroende till alla de andra kolumnerna här, alla de andra attributen. På det viset. Och det är då exempel på funktionella beroenden. Och ska man prata normalformer sen? Ja, då ser vi ju att vi bryter mot den här enkla regeln som man brukar säga ibland, att varje tabell ska handla om en typ av sak och på varje rad ska det finnas data om en sån sak. Ja, tabellen handlar ju uppenbarligen om anställda. Och på varje rad ska det finnas data om en anställd. Då tittar vi på stenraden till exempel här. Här har vi Stens nummer, Stens namn, Stens lön, Stens chef, Stens telefon. Men här, det där är ju inte Stens telefon, utan det är Stens chefs telefon. Och samma sak, här är avdelningen som Sten jobbar på, städavdelningen, jättebra. Men det här, hus C, är ju inte Stens hus, utan det är Stens avdelningshus. Så att här har vi saker som vi ser att det blir redundans, det måste upprepas. Och vi ser också att det blir svårt att lägga in saker, till exempel om jag ska lägga in säkerhetsavdelningen här. Hur ska jag kunna göra det, den som finns i hus D? Jag har ingen person som jobbar på säkerhetsavdelningen än så länge, så jag kan inte skapa den avdelningen. Men grunderna då, de här funktionella beroendena, det är ju saker som hör ihop. Att står det en etta här och 10-10 där, och sen kommer det en rad till där det står en etta, ja, då kommer det att stå 10-10 där också. Och samma sak här, står det data här och B där, och sen står det data där, ja, då kommer det att stå B där också. Är det kanske en begriplig förklaring av funktionella beroenden, att det betyder att saker hänger ihop? Står det ett värde i kolumn A och sen då kommer det alltid stå samma värde i kolumn B. Ja. Kan du rita det typ noder som pekar på varandra? Ja, det kanske vi kan göra. Låt mig screenshotta den här så att jag vet vad jag ska rita av. Noder som pekar på varandra, det är ju egentligen bara att det här ritar jag upp på ett lite kanske tydligare sätt. Så bort med den där och börja rita. Och då har vi ett antal kolumner här. Vi har nummerkolumnen, vi har namnkolumnen, vi har lönkolumnen, vi har chefkolumnen, vi har telefonkolumnen, vi har chefstelefonkolumnen, jag har avdelningskolumnen, och nu ritar jag dem i ringar för att det ska bli lättare att rita pilar, men det, man ska ju bara rita dem så att det blir lätt att rita. Och vad har jag kvar? Hus. Så. Och vi sa att nummer var den nyckel vi har i tabellen, så den är kandidat till att vara primärnyckel, och eftersom det bara finns en kandidatnyckel så blir den också primärnyckel i det här fallet. Och då finns det pilar från den till alla de andra. Och sen hade vi de här andra beroendena från chef till chefstelefon. Och från avdelning till hus. Jag glömde rita den där pilen också, den ska vara med. Så, det där är kolumnerna utritade som noder med pilar till varandra. Okej. Okay. Tack för det.